Tja. Vad heter du? Jag heter Isak. Vilken skola går du på? Jag går på Castello. Och du går i? Nian. Yes. Jag heter Carlos och bor i Angered. Jag heter Daniel och bor i Angered. Vilken skola går ni? Bräcke gymnasiet. Jag heter Helena Björnfot. Och du är lärare? Jag undervisar i svenska och SO på Montessori-skolan Castello i Nacka, strax utanför Stockholm. Jag heter Gunnar, går i Castello. Stefanie, går också i Castello. Jag heter Björn Gudmundsson och jag är lärare i historia, samhällskunskap och bygg här på Bräcke gymnasiet. Tjena! Tjena, tjena. Tjena, vart går ni grabbar? Bräcke bygg. Bräcke bygg, och du? Samma. Samma, vad heter ni? Fasli och Viktor. Och Viktor. Jag kan tänka mig liksom att man kan ju hamna i ett slagsmål någon gång. Och det tror jag alla kan hamna i. Och jag tror inte man har full insikt i vad som faktiskt kan ske. Liksom. Någonting måste ha hänt mer. Man kan väl kanske inte... Hucker man någon bara sådär? Nej, säger du. Jag har ovänner sen tidigare. Kanske har funnits någon osämja innan. Men det Jonas inte vet. Så har de ju fått med sig massor på flera olika nivåer. Och också vad jag har förstått när jag har pratat med många i klassen så... Alltså det här är två dagar som är de dagarna som de kommer minnas bäst under hela sin skolgång, tror jag. En total upplevelse. Ja, nej, men man blir liksom mer öppnad över det. Man förstår liksom vad som händer. Okay. Och vad man ska göra. Ja, jag tror att det här är ett ganska starkt intryck på mig. Jag tror att det är någonting jag kommer komma ihåg. Eller jag kommer liksom ihåg alla bilder från. Det är någonting jag bär med mig. Ja, det var ett tag sedan jag hade aktivitet. Ja. Okay. Men det är för man kan tänka vissa sådana grejer man har liksom i skolan. Och in i ena örat och ut genom det andra liksom. Men det känns inte som att det här är någonting som man har satt sig. Men jag tycker också att det var ju väldigt, alltså man fick en fin sammanhållning eller vad man ska säga. Alltså du blev och Alex båda, det känns liksom som att ni kom in i våran klass och ja, liksom. Men precis. Det var inte bara liksom fakt utan man fick liksom nej. Som ett skönt... Mm. Gäng eller vad man ska ja, säga. Det var ett väldigt skönt alltså, program att lära sig. Ja, men alltså, jobbade väldigt bra med gruppen. Ja. Det är så jäkla intensivt och man får in så mycket så att det räcker absolut. Men sen fast inte det kanske alla i klassen höll på med våld eller håller på med våld så kan vi ändå hjälpa andra som håller på med det. Det är ändå bra att inse liksom. Ja. Skitbra. Bra, det var verkligen en jättebra föreläsning. Skitbra. Jag lärde sig skitmycket faktiskt. Jag fick mer fördjupad kunskap fast det är inte sånt som bråkar och så. Men jag lärde mig skitmycket faktiskt. Man fick lära sig jävligt mycket. Det var schyssta människor, grymma ledare. Man fick lära sig jävligt mycket. Det var mycket ett övertag som fick mig att alltså, ändra som en person. Eller typ, jag kunde börja med grejer. Civilkurage kom in i mitt liv. Vad jag tycker om folk eller alltså, att jag är öppen som person, det kom också in i mitt liv. Det kom mycket in i mitt liv, sättet jag tänker. Det blir en blödning, en skada på den som inte går att reparera. Så den här killen av det slaget han fick blev blind på sitt öga. Det går inte att reparera igen. Men det var bara ett slag, det var inte tio. Det var ett slag som gjorde att han blev blind på det ögat. Konsekvensen av det slaget. De fick förklaringar, de fick en känsla för vilka konsekvenser det faktiskt kunde bli. Och det tror jag betyder oerhört mycket. Alltså, och för det vi pratade en hel del om det efteråt också, att just konsekvenser. Vad händer när man slår någon i huvudet? Alltså, man reser sig inte oftast. Och det gjorde skillnad. Mm. Dessutom gav de oss fakta om våld. Och de frågade frågor som man typ aldrig tänkte på. Till exempel, vad skulle du gjort om du såg en kvinna bli misshandlad? Skulle du gå därifrån? Eller skulle du hjälpa henne? Skulle du liksom vara vittnet? Det är ju väldigt mycket. Jag kommer ihåg att hela veckan tänkte vi på dem. Oh my god, kommer du ihåg det? Alltså, vi kommer ihåg minnena under dagen i ganska länge. Vi tänkte, vi hade alltid akta huvudet i minnet på tal hela vår år. Och nu när vi blev äldre har vi det fortfarande. Vi håller på med saker som på oss på gången att vi tänker fortfarande på det. Men grejen är den, till exempel att du vill inspirera mig och jag har ju en lilla syster. Så fort jag gick hem så berättade jag så här för mamma och pappa, ja men det är så här hänt och de är jättesnälla och de är jättebra. Och så berättade jag för min lilla syster och det är då också det händer någonting där. Så det är desto fler som inspireras desto mer, alltså man skjuter upp det till andra också. Det gjorde skillnad det här att förstå vad faktiskt våldet leder.
att det är inte så glamoröst. Det är inget, jag sitter i killar som faktiskt, ni blir ganska populära och ni säger att det här är inget bra, alltså allvarligt talat. Det är inte glamour att vara brottsling eller vara kriminell, utan det är bara skit med det. Mest hur våld blir så här, som säga, underdramatiserat typ. För att alltså, som i filmer så ser man hur någon typ slår 2000 gånger och så ställer de sig upp. Medan i verkligheten så behövs det bara med ett slag liksom, för att det ska bli dåligt. Typ så. Jag kan inte förstå att inte, liksom, att inte kommunen nappar. Att man inte bara går in och köper det till alla skolor rakt av. Fuck, vad är detta huvudet?